Jag vet inte när julen börjar på andra ställen, men här i Bullerbyn kommer julen den dag när vi bakar pepparkakor. Då har vi nära på lika roligt som på julafton. Lasse och Buss och jag får sin stora kluns av pepparkaksdeg som vi får baka vad vi vill av. Tänk den dag när vi skulle baka pepparkakorna nu sist så glömde Lasse bort det och följde med pappa till skogen efter ved. Men mitt ute i skogen kom han ihåg vad det var för en dag och då rände han iväg hem så att snön yrde omkring honom sa pappa. Bosse och jag hade redan satt igång med att baka och det var bara bra att Lasse kom lite senare. För den bästa pepparkaksformen som vi har den föreställer en gris och när Lasse är med och bakar så är det nästan omöjligt för Bosse och mig att få ha grisen. Men nu hade vi passat på att baka tio grisar var redan innan Lasse kom hemflåsande från skogen. Oj vad han fick brått att baka i oss. När vi hade bakat nära på färdigt la vi ihop våra allra sista små degbitar till en stor kluns och gjorde en pristävlingskaka, det gör vi alltid.